Här är helt nya iPhone 16 Pro Max. Och här är gamla iPhone 16 15 Pro Max. Som ni ser är skillnaderna inte jättestora. Knappt märkbara överhuvudtaget. På framsidan ser vi att skärmen har blivit lite större. Eller liksom kanterna, ramen runt omkring har blivit lite mindre. Men det är verkligen ingen stor skillnad. Ni ser också att bredden är ungefär densamma, eller är någon meter bredare, men den är lite högre än den förra versionen. Inte mycket skiljer alltså på de här. På den här sidan har vi en actionknapp och volymknapparna, och här har vi den gamla klassiska på- och av-knappen. Men här finns det faktiskt en ny knapp, kamerakontrollknappen. Och klickar man på den eller trycker man på den så får man upp kameran helt enkelt. Och det är ju trevligt. Problemet är att den ska tillfredsställa två generationer av fotografer. Dels de som håller kameran så här och dels de som håller kameran så här. Och det gör att den sitter dåligt för alla egentligen. För om vi tittar så här, så om jag skulle hålla liksom, så att jag skulle ha avtryckaren på en kamera, då ser ni att jag når inte fram till den. Då skulle det bästa varit att knappen satt här. Om jag håller den så, då sitter den ganska bra för långfingret. Men om jag håller den så här så skulle jag nog vilja att den satt högre, alltså att den satt här uppe, alltså längre in. Så att den sitter egentligen inte bra för någon, vilket är lite tråkigt. Funktionsmässigt så är den ganska cool den här. Man håller ner lite grann för att få upp ett reglage, och då kan man till exempel då zooma fram och tillbaka. Så. Det här är då, det funkar helt okej. Men jag skulle vilja faktiskt säga att den här är ju den här är inte dålig. Det här är en bra funktion. Om man håller ner den här så får man som sagt upp reglaget. Om man dubbelklickar på den så får man upp olika funktioner. Då kan man växla mellan zoom, olika kamerorna, och om man i den då så växlar man mellan 5x och 2 och 1 och utåt. Om vi dubbelklickar igen så kan vi hoppa mellan olika stilar och då få olika stilar på bilderna helt enkelt. Hoppar vi till tonerna, då får vi lite mer olika hudtonerna. Och om vi går åt andra hållet här så kan vi gå till porträttläget. Då kan man välja hur mycket djup det ska vara. Man tar porträtt och mycket exponeringen ska vara. Så nu kan vi till exempel överexponera eller underexponera lite grann. När man sen vill ta en bild, då är det ju bara att trycka. Och håller man in den så filmar den. Inga konstigheter. Åt det här hållet så har ju funnits de här knapparna förut, så att den funktionaliteten finns ju även här. Alltså att man kan ta bilder och filma med de här knapparna. Det har ju funkat länge. Och samma sak är åt det här hållet, för att som sagt, man ska dubbelklicka med den här. Då vill man göra det med, hålla den med vänsterhanden, och jag vet inte hur många som gör det faktiskt. Och det är nästan så att det är enklare att klicka med de här och ta bilderna än att köra med den här och ta bilderna. Om man håller med den här handen så det känns med den här storleken av telefon så känns det här riktigt läskigt. Det här känns som att jag tappar den hela tiden. Inte så härligt. Även vanliga iPhone 16 får den här kameraknappen som sitter här på sidan, och det är ju trevligt. För då kan man ju ta bilder med den här också. Och det är lite bättre på den här. Alltså det här är den lilla versionen. Det är lite bättre, för men jag når ändå inte riktigt in till den här knappen. Så den är också lite konstigt placerad. Och det är samma sak med den här, att den är bra för den här hållningen. Men inte sådär fasligt bra. De här knapparna sitter nästan bättre. Den stora nyheten för i år är alltså den här kameraknappen, och än så länge är i alla fall inte jag riktigt bra kompis med den. Jag har aldrig faktiskt spontant tänkt att jag ska använda den när jag fotar. Jag drar igång kameran med den ibland, men det känns man är också så van med att klicka med på skärmen. Det har man ju lärt sig nu i 15 år eller vad det är. Det går ju jättebra det också. En annan sak är också att
de här inställningarna som man gör, eller hoppen mellan de här olika lägena, det är inte så ofta man använder dem. Det är inte så ofta jag liksom byter in som att nu ska jag minska exposure lite grann eller nu ska jag ändra fotografisk stil här. Utan det är mer att man råkar komma åt den där och ändra någonting som man sen inte riktigt vet om att man har ändrat, så får man gå in och leta vad man har pillat med helt enkelt. Första intrycket av kameraknappen, eller kameraknapparna som jag kanske säger eftersom det finns på alla lurar, är sådär faktiskt. Jag är lite besviken och använder inte speciellt mycket. Jag använder det för att dra igång kameran, men hittills har jag inte så spontant använt det för att fota med den.